Hur känns det nu då, Jocke? Det var bra. Vad blev det? Ja, det var väl, jag hade missat 4 setbollar andra. 10-6 hade du? Ja, missade upplägg 10-8. Och vad blev det i matchen? Blev det 11-5, 12-10, 11-9 eller var det 12-10 där också? 8 tror jag, 11-8. 11-8. 3-0 till mig alltså? Ja. Okej. Ja, det har jag erkänt. Bra.